Va? Okej, tjejer, gå ut till eldstaden och inta varsin sackosäck. Era kassakillar har en överraskning till er. Hashtag showtime, hashtag the final kassa. Vänta, gud. Vad är det som händer? Dags för show! Woof! It's getting hot in here. Woo! Hot air, hot air. So hot in here. So hot air. Girl, I must warn you. I sense something strange in my mind. Yeah. De kan ju röra på sig, de här grabbarna, alltså. Det känns som att de gamla grabbarna är lite mer försiktiga. If I were you, I'd take a caution. Oh, before I step to me. Roland och Noran, jag har kommit närmast den här. Ja, vilken jävla show. Fan, vad bra vi var. Det är en av varje bästa. Jag tyckte det var sexy. Hur länge har ni stått och övat på det här? Inte länge faktiskt. Nej. Vi har inte ens övat ett skit. Nej, nej. Men vet, nu sa vi att vi bara skulle improvisera. Det blir oftast bäst. Känns som du har väldigt välplanerat. Oh. Så här. Fast det kanske blir för mycket. Ja, just det. Ja. Så där kommer brudarna reagera också. Och sen så la vi henne och gjorde så. Så ja. Alltså, fattar du vad du ska göra? Gör det här ont. Ja, där ja. Den känns bra. Men det... Ja. Kör lite till. Upplägg mig. Så typ. Tack för det. Sköt väg tjejen som gled över hela golvet. Ta henne och gå. Så. Stå på hans lår då, eller? Alltså, de här killarna bjuder ju verkligen på sig själva. Jag tror inte direkt Ike skulle ställa sig och göra det här. Inte Adrian heller. Andreas hade väl kanske gjort det på Adrian. Men... Jag var typ mest imponerad av Kevin. För han sa ju att han inte kunde dansa alls när han kom in. Alltså, vet du, vi stod här. Nej, men han försöker verkligen. Alltså, han gör ju verkligen alltså, show. Han bjuder ju verkligen på sig. Mm. Plus poäng deluxe, kan jag säga. Jag får stress i min hjärna för att jag känner att jag måste tänka och bestämma mig. Jag kan inte bestämma mig för någonting.